Så här! Nu har vi gjort en supersnabb upppackning av radion RX Vega 64. Ska jag vara helt ärlig så gjorde vi en långsam fin genomgång och sen så visar det sig att allting vi hade gjort var ur fokus på vår kamera. Det är fredag, vi har massor av energi och vill egentligen bara ligga i fosterställning och gråta någonstans. Men vi ger oss inte. Vi kör igen. Vi vill ju jävligtvis visa de här korten för er och gärna då i fokus. Så att han får vänta ner lite i testlabbet. Han har fått låna ett av våra RX Vega grafikkort och här står jag med det andra. För att så här såg det alltså ut om det har skapat en presentförpackning återigen för oss skribenter och media så att vi ska kunna få packa upp de här fina grafikkorten i all sin ära. Och här hade vi då en svart Radeon Vega-kartong. Vi har grafikkortet, vi har en akrylkub med en Vega logotyp och vi har en extra GPU, en RX Vega GPU som vi förmodar är ganska död och den här lär vi inte kunna testa ändå för den saknar ett kretskort eller två. Så att en liten cool grej för nyckelringen kanske och sedan så har man lite lite och annat i den här lådan och nu är det ju så här tyvärr att det här är inte vad ni som konsumenter kan vänta er när ni köper en referensmodell av RX Vega utan då får ni det här. Ett snyggt, stilrent grafikkort med AMDs klassiska radialfläktskylare och eh, det är väl någonstans där det börjar och slutar, nästan höll jag på att säga, med den här videon. För att idag har vi fått möjlighet att visa upp det här nya grafikkortet på bild, på video, men vi får inte berätta någonting om våra testresultat. Vi håller på att testa både RX Vega 64 och lillebrorsan 56 i testlabbet och eh, Ja, ni har sett nu hur förpackningen ser ut. Vi tänkte faktiskt ta och visa lite hur grafikkorten ser ut jämfört med inte bara föregångaren utan faktiskt konkurrenten, eller konkurrenterna, från Nvidia. GeForce GTX 1080. Så ja, nu har vi alltså dukat upp med ett riktigt grafikkorts-smörgåsbord. Vi har tre stycken AMD-grafikkort, vi har ett grönt, eller lite grönt i alla fall, Nvidia-grafikkort. Som sagt stjärnan här idag det är RX Vega och eh, om vi tittar på grafikkortet som sådant så är det som sagt en design vi känner igen från AMDs tidigare referenskylare. Det är en design som jag inte har talat så jäkla gott om om jag ska vara helt ärlig. Visst, snyggt, stilrent får man ändå säga. Radialfläkt här med någon slags gummibelagd eh, framsida som faktiskt känns ganska skönt i varje fall. Men ja, vad ska vi säga, de här kylarna brukar ha problem med att hålla AMD-SGPUer väl kylda. Ja, temperaturerna kan vara helt okej okay, men då sticker istället ljudnivån. Och vi har faktiskt inte testat det här ännu så vi får se och återkomma med det här på måndag eller när vi nu blir klara med alla våra tester i helgen och då ge er en slutgiltig dom. Men i övrigt så ser vi här, grafikkortet har en klassisk AMD-radio Vi har logotyper här uppe som kan belysas inifrån med LEDs. Vi har hela två stycken 8-pins kontakter. Det här är ett grafikkort som kommer att dra riktigt mycket med ström. Vi har GPU-tack, dioder som håller koll på belastning och liknande och sen har vi har en, ett reglage för att stänga av på dioder på grafikkortet. I övrigt backplate och som sagt var snyggt stilrent kort. Kan jämföras då med Nvidias GeForce GTX 1080 som är ett kort i ungefär samma viktklass, får vi väl säga. Bokstavligt faktiskt. Vi har vägt de här grafikkorten på en våg och vi hade 1060 gram ungefär för Vega 64 och Vega 56. De väger exakt lika mycket och 1020 gram ungefär för GTX 1080. Så AMR ja, och Nvidia har i alla fall tryckt in ungefär lika mycket metall i de här kylarna. Och, ja, jag vet inte. Det är väl någon form av kylningsförmåga vikt. Jag vet inte. Kul kuriosa om inte annat. I övrigt då så kan vi då titta då på tidigare nationen, det var så alltså mer än två år sedan AMD hade ett flaggskepp på grafi, eller ett flaggskepp har man haft, men man har inte haft ett prestandakort över 2-3 tusen kronor på flera år. Här har vi då deras föregångare, radion Radeon R9 Fury X och vi har här R9 Nano som båda använder sig av en Fiji GPU. Nu handlar det om Vega GPUn och den i sig är jäkligt, jäkligt kraftfull. Vi snackar om 12,5 miljarder transistorer och vi har en beräkningskraft i den här toppmodellen med luftkyl nu, hör och häpna, luftkyla, den luftkylda varianten som vi har här, den har 12,66 teraflops i beräkningskraft. I jämförelse då, 12,5 miljarder transistorer Vega, GP-101, Pascal GPU som sitter i det här GTX 1080, är på 7,2 miljarder transistorer. Det är ju typ ingenting i jämförelse. Och eh, det är då även en beräkningskraft som är betydligt lägre rent eh, specifikationsmässigt, 8,2 teraflops. Det roliga är då att det är de här korten som faktiskt ska fajtas mot varandra på spelmarknaden när det handlar om FPS i våra kära Grafikkortsspel, grafikkortsdrivande spel. Och det handlar om att GPUer är olika, de arbetar på olika sätt och AMD behöver bevisligen fler transistorer än vad Nvidia gör för att leverera samma spelprestanda. Hur det, hur det är i andra GPU-beräkningar och liknande, det är en annan historia men vi är här för att prata om gaming. Och det här är egentligen någonting som inte kommer påverka oss som konsumenter särskilt mycket, mer än att GPUn i Vega-grafikkort kommer att vara större, den kommer att dra mer ström. Det här Vega 64-kortet drar 295 watt, eller har ett TDP på 295 watt. 180 watt har vi på GTX 1080, motsvarande prestanda. och nu trillar Vega här också. Och tittar man då på Vega 56 så har det istället 210 watts TDP. Så att Vega-korten kommer att dra mycket ström, de kommer förmodligen gå varmare än Nvidia-varianterna och de kommer vara dyrare för AMD att tillverka än vad GP104 är för Nvidia. Så att Nvidia bör ha bättre marginaler på sina kort men så länge AMD bara prissätter Vega grafikkorten efter prestandan så påverkar inte det oss konsumenter i första hand. Det viktiga är då att man har en kylare som kan hålla måttet. Och värt att nämna då att vi har ju då den här svart, mattsvarta varianten. Det ska komma en specialmodell som också är luftkyld med en metall metallfärgad kyla, tror jag. Jag vet inte exakt vad, vad det är för skillnad i material, men det ska vara någon metall-shroud, som de kallar det. Och den kommer att kosta en tusing mer. Och sedan så kommer det även då en vattenkyld variant som är väl lite liknande Fury X, fast med ett större kort. En sluten vattenkylningslösning. Det ska ligga en tusenlapp högre än det här kortet också och kommer att ha högre prestanda faktiskt. Där pratar vi om 13,7 Teraflops upp, upp från 12,66 och då lite högre frekvenser. Men då ligger också TDP på 345 watt. Det är jättemycket för ett grafikkort. Så att det kommer att dra massa ström, det kommer bli varmt, men som sagt var ja, en vattenkylare så ska ju det funka det också. Så att ja, som ni ser här. Det ska ju komma ett nano också av RX Vega, Det har faktiskt AMD avslöjat. Man har visat upp det till och med och då kan ni ungefär räkna med att det blir ungefär så här. Så att, det kommer ju att komma en krympt variant av Vega, men de första korten som kommer är alltså Vega 64 och Vega 56. Vi har båda korten i testlabbet. Hamid sitter nere nu och svettas i vårt testlabb, Benchar för fullt. Vi har en jäkla massa tester kvar. Det här är andra inspelningen för dagen. Det är fredag eftermiddag. Det här kommer ni att se på lördag kväll när vi får visa bilder och video av Vega. Och sen på måndag är då tanken att vi ska ha en recension klar. Jag har ingen aning om hur vi ska lyckas med det, men vi kommer att göra vårt yttersta. Och i vilket fall så kommer ni att få se väldigt mycket häftigt kring radion RX Vega på Nordic Hardware. Ja, ni har fått se kortet, ni har fått se kylaren och på måndag förhoppningsvis kommer ni att få se prestandan. Så att tills dess, trevlig helg på er så ses vi!